Är du redo? Ja. Jag blir nervös nu. Det var så länge sen jag, jag gjorde ska det här. Du inte mig nu. Nej jag lovar jag ska inte. Bara lite kanske. <laughs> mm. Okej okay, allihopa det är ett nytt avsnitt. Jag är tillbaka. Ni har saknat mig. Eller det kanske ni inte ens har. Ni kanske inte ens märkt att jag har varit borta. Men nu är jag i alla fall tillbaka med ett nytt avsnitt. Och jag har ju tagit med mig ungefär Sveriges enda gäst. Lisa! Wait. Lägg in applåder så att det inte blir Ja, jag vill ha applåder. Ja, applåder. Ja. Lägg in det så. Visst. Jättebra. Mm. Välkommen hit. Tack så mycket. Vill du bli kallad Lisa eller Miss eh, där mm. men vi kan väl säga Lisa. Men det är ändå mitt artistnamn så så jag har inget emot det. Artist? Nej. <laughs> <laughs> men vad ska man säga? Hur kom du ens på Miss Misslisibell? Eh, jag skrev ut och frågade. Vad folk... För det var ju så alltså, på den tiden, man skulle ju ha ett ett namn uh -huh. Så var det. Alla hade ju typ det. Eh, så då ville jag ju också ha ett. Eh, och Så typ skrev jag ut och bara “Vad tycker ni?” och så. Här, och Jag ville ha typ Lisa i det. Uh -huh. Så att då blev det först Lisabelle Men då när jag skulle göra det som en domän, för jag hade blogg då också, <gör> när det är .se, oh Då var ju det upptaget så då la jag, jag till Miss framför dem. Jättebra. Så då skapades Miss Lisabelle jag Älskar. Ja. Och ditt efternamn, kan du säga det en gång bara? Sentio. Alltså jag kommer, inte, jag, jag kommer inte våga säga det. För jag kommer se fel. Ja, men nu när man har precis gift sig. Man har ju hört lite roliga pronunciations. Liksom. Vad är det värsta du har hört? Zenito. Det hade ju jag sagt. 100%, ja. Exakt så hade jag sagt det. Ja, Grattis till giftermålet. Tack så mycket. Okay, men får, vi, ska, vi ska hoppa in. Vi ska göra det, Men först måste vi bara säga välkommen tillbaka till en ny säsong med mig. Vi är jättetaggade. Vi är verkligen det. Alltså, nu låter jag ironisk, men vi är verkligen Och jag är jättetaggade. Och vi har så bra gäster för den här stången. Alltså jag är så glad och ni är bäst som lyssnar. Så att nu kör vi. Hit it! Kör intrott. Rulla! <laughs> alltså jag vet inte vart jag ska börja med dig. För att du är ju typ den sjukaste människan. Alltså du Nej, har gjort nu, allt. Nu ska vi inte Nej, ta men, Du har gjort allt. Men Det mesta. Har jag har gjort. Mm. Men inte allt. Podd har jag inte gjort så mycket. Är det här är din första podd? Det är min andra. Jag gjorde en podd för typ fem år sedan kanske. Vems podd? Ångestpodden. Det säger ganska oh. mycket om mig. Ångestpodden! <laughs> oh, oh, men... Sen blev det tre råd senare. <laughs> det det vände. Kontrasten! Men jag gillar det. <laughs> ja. Jag gillar det. Men jag vill ju verkligen prata om en sak. Ja. The elephant in the room. Oj. Alltså Jag vill det så verkligen så... det. Och Jag kommer bara kasta ut det nu. Ja. Jag... Alla kollade ju på dig. Mm. back in the days. Mm. Alltså vi har ju växt upp med dig. Ja. Så det är det som känns så sjukt. Ja. Och jag måste prata om dina ica -halls. Ja det kan vi göra. Det här är en stor inspirationskälla för mig. <laughs> alltså om det är någonting som jag tänker på lite då och då. Då är det det här. Är det din version av Roman Empire eller? Jag vet inte vad det betyder. Oh, men, men ja, förmodligen. Mm. Alltså, jag, jag, kan, jag kan tänka på det här lite då och då. Mm. Men jag får ju jag får höra det ganska ofta. Kan du göra en ICA-hall update? Alltså idag? Oj, det har jag inte reflekterat över. Men det hade ju varit lite iconic. Ja, ja, en ny serie. Men alltså jag vet liksom inte om det blir samma sak. Det kommer bli bättre. Tror du verkligen det? Ja! ja. Mycket ja. bättre. Du kommer kunna köpa mer saker, och allting. <laughs> men, men jag måste bara veta. Hur kom du på idén? Så här. Det, det, det är en ganska tråkig historia. Alltså det är så här, inget så här: wow mm -hmm. liksom. Det var basically Jag kommer från en väldigt liten håla. Mm. Jag hade inte många butiker och jag kollade på Youtube Alla amerikaner som gjorde värsta alltså haul där, De visade så mycket grejer. Och jag vill också göra haul-videos. Men eftersom att vi inte hade så många affärer då blev det att Då vände jag mig till ICA. <laughs> ja. Jag Så att, det. där kunde man hitta massa kul. Man kunde köpa bomullspads och de hade lite älvsmink och jag borstar och så då köpte jag det. Och sen gjorde jag en video på det. Det är så sjukt. Det här är allt jag vill. Alltså jag vill göra ica Halls Man gör det. ta djupt. Alltså typ. för jag ta ditt koncept? Ja, jag ska börja göra ica Hals. Ja. Men det som att det inte hade varit samma sak för nu hade man ju köpt mat. Det är ja. inte lika kul att kolla på. Nej. ica Halls ska vara bomullpads. Mm. Och sminkborttagning. Mm, precis. Det ska vara det. Typ ja. någon mascara. Ja. Ja, nu använder inte jag mascara men ändå. Mm. Men okej okay, du gjorde din ica Halls Ja. Vad gjorde du sen då? Alltså du var ju ganska ung när du började. Ja, nej men jag gjorde väl lite allt möjligt. Mycket smink till en början. Mm. Massa såhär typ, det här är min diskosminkning. <gör> typ, alltså sådana. Diskosminkningen. <gör> <gör> Och sen så, ja men vad gjorde jag? Ja men mycket smink, jag gjorde hästvideos. Mm. Jag gjorde, ja, provar saker. Det gör jag fortfarande. Alltså, ja, aha. när började du? 2011 då var jag tio år. Alltså, du har hållit på mm. Mm. med det här i över... Ah, tolv år är det i år nu. har jag. Ska du fira? Nej, jag, man gör inte sånt längre. Va? Jag firar hela tiden! Gör du det? Jag firar typ varannan dag. <laughs> över grejer. Nej, men alltså mycket Förr var det så här... Ah, när man gjorde såna här videos. Nu har jag firat fyra år på Youtube. och så. Nu har jag inte gjort det på fem år. Kanske. Och Det känns fortfarande roligt. Ja, det är roligt. Men vad gör du när du inte gör Youtube? Det känns som att det är hela ditt liv. Ja, det är ju det. För det är ju både min hobby och mitt jobb. Så är det Men utanför Youtube? Ja, jag hänger med kompisar som en vanlig tjej. Jag har min häst och jag har min man. Du har ändå ett normalt liv. Ja. Alltså till skillnad från mig då. Som inte det. Men jag supportar det. Vad gör du som är så onormalt? Snälla, för mycket. Det kan vi inte gå in på här. Men gud vad roligt ju. Men jag har ju hört en liten tiss eller tass att du kanske går ut och festa någon gång. Ja men det, det gör man ju. Det är väl skoj. Men alltså, det känns så vilt. Det känns typ lite, alltså lilla jag jag som har varit den oskuldsfulla tjejen. Men det är det som känns så sjukt. För det känns uh. som att, men jag ser inte dig på det sättet. Nej, men jag det är många som gör. Det kan jag tänka mig att det är så. Men jag tänker att det är folk som inte visar vissa sidor av sig själva som Nej. är de galnaste. Ja. Alltså jag kan ju se framför mig att du går ut och ställer dig på ett bord och dansar. Nu ska vi inte ta i. Nej men det kan jag se framför mig. Men det är ju kul. Har du gjort det någon gång? Nej det har jag inte gjort. Nej? Faktiskt. Kanske mm. idag. Dagen. Men alltså det är väl lite det att eh, eftersom att jag har haft så här lifestyle-kanal och pratar mycket om ämnen och fördjupa mig i grejer så det har väl varit det typ att från när man var yngre att man var väldigt tydlig och tyckte saker. Mm. om T.ex. Ja, att man ska inte dricka alkohol. Det tyckte 13-åriga Lisa. Ja, Det är väl lätt att tycka det då. Mm. Men det är väl lite det som kan vara lite svårt när man har hållit på så länge. Att, man att Det är nästan som att man inte får ändra åsikt kring grejer. Mm. Att jag ska vara så som jag var när jag var 12. Mm. Får du mycket såna kommentarer? Ja, men Det kan hända. Och med typ att han saknar 12-åriga Lisa. Och det är väl lätt att säga men det var 10 år sedan. Jag är 10 år Oj, jag är 22. folk skriver så, det är lite Aa. konstigt. Men är det någonting sånt spontant som du tänker på förutom det med alkoholen då? Som du har sagt mm. som du bara, nej men det här står jag ju verkligen inte för längre. Mm, jag gjorde en äh, nu nyligen och då blev jag ifrågasatt om nikotin Aa. exempelvis. Att jag Tidigare har varit väldigt så. Man ska inte röka. Och så här, ja, Cigaretter tycker jag är fortfarande inte är bra. Jag har ja. aldrig rökt en cigarett och kommer inte göra det. Nej. Men... Alltså, ja, jag snusar ju. Och det är jag öppen med nu. Liksom. Det... Alltså, det känns, mm. känns galet. Ja. Det känns vilt. Men det känns också så... Men jag tror också att folk... Den bilden som du la ut, för du var ju så ung. Mm. Så du, Det är klart man säger så då. Ja, ja. Ja, ja. Men att Och Då har man inte så mycket erfarenhet av livet. Liksom. Jag har haft ganska mycket jobbigt. Liksom, som jag har nu i bagaget. Och Det är inte orimligt att man vill ta till med saker för att dämpa det. Alltså, mm. typ, jag är väldigt öppen med ångestproblematik. Ja, men då har det tyvärr blivit det att jag tar till nikotin. exempelvis. Ja. Och För mig eh, så ser vi att det är en ganska minimal grej mot vad jag har varit igen gått igenom. Mm. Liksom. Att ha sån psykisk ohälsa och depression ja. och sen en snus, det är såhär... Ja. Fattar. Det är liksom inte hela världen. Har du mycket ångest idag? Alltså det går i perioder. Ja. Gör det. Men du har fått hjälp? Ja. Det är bra. Ja, jag har ju gått på antidepp i två år. Nu har jag varit fri från det i ett halvår. Vi supportar det. på alla som lyssnar på det här. Om ni mår dåligt så uppmanar vi verkligen till att söka hjälp. Gud, ja. Alltså, alltså, det finns verkligen hjälp att få. Det är bara att man måste alltså, des, alltså, respektera sig själv och inse att man har rätt till det. Ja. Att det är okej. Okay, liksom. Bra. Mm. Bra sagt. Jag håller med. Mm. Du bor ju nu med din man. Ja. Som heter Karl. Mm. <laughs> jag vill alltid säga Karl, men jag vet inte varför. Karlen säger inte Karl. Nej. Alltså, som jag har förstått det. Nu har jag försökt göra lite research. Aa. Ni träffades mm. via Instagram. Ja. du till mig. Nu men alltså snälla, hur mm. gick det här ihop? Ja, det undrar jag med ganska många gånger. Uh, för att jag uh, har ju aldrig svarat typ någon... Alltså kille. Det är så jag... många som skriver till mig alla är så jobbiga men den här killen. Nej men alltså så det har inte ens varit många som har skrivit till mig genom åren. Alltså det har det verkligen inte. Men jag har varit väldigt ointresserad gällande killar. Mm -hmm. Alltså jag var nog ganska sent ute med att jag tyckte killar var ganska äckliga länge. Liksom. Bra sagt. <laughs> Tyvärr ja. Nej så att eh, han skrev till mig. Han vill ha en dejt. Eh, och jag svarade. Och frågade om han var typ seriös. Jag bara. Ja eh, och sen eh, så var han seriös. Men alltså, vänta, <laughs> han, vi skriva. han verkligen frågade om en dejt, helt ja, random. Ja. Och sen, för jag hade tydligen kommit upp på hans utforska. Ja. Och han visste ju exempelvis att det fanns någon som kallades Miss Isabelle. Men han tänkte ju att det är en 12-åring, så som många tänker att Miss mm. Isabelle är 12 år. Så att han kopplade ju inte att den bilden som kom upp var jag, Just det. Eller liksom, att det var samma person. Hur var första mötet? Alltså, det var ju nog det läskigaste jag gjort. faktiskt. Eh, vi, träffade, vi skrev i typ tre veckor, och sen så åkte jag ner fem timmar till Karlskrona. Alltså, alltså... Det är liksom första killen jag har varit själv med. Första gången jag kramar en kille. Första gången, alltså, så här, Jag har en konversation med en kille. Typ. Eh, så det var ju... Ja, jag undrar hur det gick till. <laughs> faktiskt. Det var ju speciellt. Ja, men eh, det sa väl klick. liksom. Kände du direkt då vad det här är han? Liksom. Ja. Oh my god vad fuskigt, för så kände ju inte jag. Men däremot, jag, jag tycker... Men stackars Mattias. Men vi har sagt det här öppet. Alltså första ja. gången vi träffar varandra vi bara nej. Alltså inte Men bra. man kan faktiskt växa på varandra. Ja. Så är det Så är det verkligen. Mm. Men nu är det ju det såklart. Mm. Ja. Men jag var att... Men för det är din första kille någonsin. Ja. Vad sjukt, du bara hittar mm. rätt direkt. Mm. Men jag tänker så här att jag har haft problem med så mycket annat. Kärleken kunde jag ändå få enkelt tycker jag. Faktiskt. Lägg in Den, den förtjänade jag. Ja, mm. verkligen. Efter allt <laughs> som du har gått igenom. Uh -huh. Då bara här. Du kan få det här. Uh -huh. Ta det. Du bara uh -huh. tack. Uh -huh. Okej, okay, så du bor ju nu tillsammans med han, uh -huh. Och ni är ju gifta. Uh -huh. alltså, är inte det helt sjukt? Jo. Att du jo är, är det gift. Det? Ja. Hur var bröllopet? Men Det var mysigt. Det var lagom. Det var litet. Det var så vi ville ha det. Alltså, Ingen av oss gillar ju att liksom ha massor massa ögon på oss. Nej. Liksom. Jag var ju den som nästan bara såhär, men ska vi inte ha lite mer röj kanske? Och ja. han bara, nej alltså, jag, jag, jag klarar inte av det, jag klarar inte av det. Alltså jag får panik. Jag men bara, är, han, är du introvert? Jätte. Ja, är han också det? Ja, det är han. Men han är nog också... Jag tror att han har lättare till nya människor. Ja. ja jag vet inte. Men ni passar ändå bra, ni väger ja. upp varandras. Ja. Men jag tycker att jag har blivit lite mer extrovert med tiden. Ja. Han har hjälpt mig. Det man ska kompromissa. Missa, det har vi man ska komp alltså, ja. Du är ju min relationspsykolog mm. här. Ja. Jag är ju fresh, nu Inte <laughs> jätte new, så, men jag har ju inte gift mig. Nej. Oh, tänk bröllopet och klänningen och mm. allting. Mm. Och så kastade du blommorna så här. Det kanske jag inte gjorde inte ens det. Det var dåligt. Oh. Det är, det, är ju det enda jag vill göra. På mitt bröllop ja, Kasta tankes. vidare Nej, Jag ville behålla blommorna. Så de har jag behållit. Det var ju fint dock. Ja. Och så hade ni bröllopet och ni bor ju tillsammans mm. och ni bor ju i... Karlskrona. Karlskrona. Jag blandar allt. Upp. Jag, säger, jag vet inte varför jag vill säga Karlstad. Nej, det vet jag inte varför du vill. <laughs> Nej. Men Karlskrona i alla fall. Och du trivs bra ja. där? Ja, jättebra. Det nice. är lagom. Och vad gör du då? Förutom att hänga med vänner och festa och sånt? Den så har häst... så mycket! Ja! Det kommer ju fram nu. Det är nu jag Nej, blir häst... labelled the partier. Men alltså, du, äh, alltså så här, om du har haft en label typ hela ditt liv. Uh -huh. Jag kan tänka mig att det är jobbigt. Ja. Alltså jag vet bara för, för mig. Mm. Om, jag, om någon har sagt så här: du måste vara på det här sättet som mm. du var när du var 12. Uh -huh. Jag hade ju gått BA. Nanos, du ja. har ju hållit det cool. Ja. Du har varit så att okay, jag kommer gradvis mm. surprisa folk ja, med att såhär, nej, men jag står inte för det där längre. Ja, exakt. Och jag är ju också en sån människa som kan mm. säga en sak en vecka mm. och veckan efter ändra mig. Mm. Så är jag verkligen. Ja. Jag har dubbelmoralens dubbelmoral. <laughs> alltså jag kan säga såhär jag är så emot det här och sen dagen ja. efter bara vet du vad. Det där var inte så viktigt längre. Mm. Och sen går jag vidare i livet och låtsas som ingenting. Mm. Så jag kan bara tänka mig. Att du inte har gjort ja. en Miley Cyrus deluxe. Men jag, jag gjorde ju verkligen en Miley Cyrus för att klippa av mig håret. Alltså det. Just det! Du mm. klippte av dig håret. Ja. Hur kändes det? Nej men alltså det var asnice. Var hur gammal var du då? Jag var 15. Då jag. satte du ner foten? Ja. Jag bytte skola, hade gått igenom mobbning och jag ville ha en fresh start. Ja. Jag var besatt av Ruby Rose från Orange is the new black. Eh, mm. Och jag ville se ut som henne så jag bara, nej nu klipper vi. Oh, ja, men sen så alltså, alltså, fick jag, alltså, jag fick så mycket hat. Alltså, för då? Att du klippte håret? Ja, alltså, mm. nej, nej men alltså folk som var med på den tiden, alltså det var det brutalaste. Alltså Det var liksom the drama. Alltså jag fick så mycket personangrepp och hat. Nej, nej. Alltså, folk skrev till mig på varenda sociala media att jag är så ful och äcklig för att jag klippte mitt hår. Och bara för att jag inte ville vara en stereotypisk tjej vid det tillfället. Ehm, och så, ja... Från att, då att jag kände wow, att jag gjorde nu. powermove och verkligen en befrielse liksom från att släppa det gamla, ja. till det hatet. Ja. I... Får du mycket hat? Alltså, inte jätte. Var det där din första hatstorm? Gud, jag minns det inte. Jag har väl haft lite olika. Säkert. Du har haft det. Ja. Hur hanterar du det, då? Nej, Man går väl in och gråter ja. i en vecka. och sen kommer man ut. sen Starkare, snyggare, fräschare. Ja. ja men det är ju bra mm. att du ändå kan hantera det. Ja. Allt sånt ska man ju ta med ett kilo salt ja. och så kastar det på dem ja. som har liksom... Har du ja. haft någon hatstånd? Alltså jag, det förvånar mig faktiskt att jag inte haft det. Skönt. Jag förväntar mig att det kommer snart. Alltså jag går ju runt och väntar på att någonting ska hända mm. så att det är bara så här, oj då Kom, jag kommer ju råka liksom bara... Okay, ah. mm. Men jag tror att om jag skulle typ bli kanslad eller nåt... Jag kan inte bli det inom vissa genrer. För att jag har redan blottat mig så mycket om mm. exakt hela mitt liv. Ja. Så just det, det skulle vara typ om jag gick ut och sa något helt alltså, galet. Mm. Mm. Men jag är för smart för det. <laughs> jag är för smart. Och jag är väldigt alltså, politisk. Eh, Korrekt. Nu har jag gått mm. ut ganska mycket med såna saker också. Då får man ju hat av dem som ja. inte håller med en. Ja. Men då är det så här: okej okay, men obviously det kommer finnas två sidor. Ja. Alltså så. Precis. Och det är bara massa killar som sitter hemma och gejmar som hatar på mig. Alltid killar. Det är de som hatar mig mest. Oh. Jag tror att det är för att de. de They har... want you. Inte direkt. Det tror jag inte. <laughs> jag tror mer bara att de stör sig på att jag är en tjej. Mm. Och att jag hörs. Ja men det är väl det tyvärr att killar kan störa sig på att tjejer vi tar plats. Att de ska bara tiga typ. Och om det, det är är någon, om det är någon kille som lyssnar på det här, var snäll mot oss. Ja. Vi vill inget illa. Nej. Förutom jag ibland. Men jag försöker <laughs> hålla det inom mig. Okay? Och då är det befogat. <laughs> vi pratade om att ha det ångest. Mm. Och eh, det var väldigt många som frågade om vi skulle hjälpa dem med en sak. Jag tänker mm. att det kan vi göra. Mm. Hur man får bättre självbild och självförtroende. Oj. Mm. Har du några tips? Gud, nu blir jag mig <laughs> här Alltså, om det har med ångest att göra... Men gud, ja, nu måste jag ju tänka här. Mm. Du får tänka. Jag kan babla på medans. Alltså, jag tänker så här, för mig, mm. jag får ju ångest ibland. Mm. Men jag lider ju av ett pro annat problem, mm. som är att jag bryr mig alldeles för lite om saker. Men det vill ju jag bli, för jag bryr mig för mycket. Och då mår jag så dåligt av att jag bryr mig. Alltså, Carl säger hela tiden till mig att du måste bara sluta bry dig. För att uh. ingen bryr sig. Det är det, alltså, alltså inte att ingen bryr sig om mig, utan det är att... Alltså... Jag vet inte hur jag ska förklara, men alltså så här. Alltså att man tror ju själv att alla mm. bryr sig så mycket om andras liv. Ja. Men faktum är att alltså folk bryr sig inte. Alltså det spelar ingen roll vad du gör eller vad du sysslar med. eller någonting Nej. Men jag tror att folk bryr sig så mycket. Och då får jag såhär... Panik. Och panik. Mm. Inte bra. bryr dig mindre. Jag bryr mig för lite om saker. Det är Men jag, så här, jag bryr mig så lite om saker Att det är farligt mm. För att jag skiter i mm. Och det är inte bra Nej. För sen inser jag typ dagen innan och gud jag bryr mig jättemycket om det här ja. Nu kommer jag gråta för att jag inte brydde okay. mig om det innan Ja precis och då kan det vara lite självförstörelse kanske. Exakt så det mm. är inte bra Nej. Så att man, ska, man ska inte bry sig om vad folk tycker om en Nej. För man ska absolut Så här jag tror att den bästa tipset jag har Det är ju att så här har funkat för mig. Mm. Jag vet inte om du har tänkt så här. Men om man får typ en komplimang av någon. Mm. Att någon säger, åh du vad fin du är. Alltså då blir man ju glad. För att någon är snäll och säger att man är fin. Mm. Men samma sak blir det att om någon säger att du är ful. Bara, åh du är ful. För det får man ju mm. också höra. Eh, och då tar man ju också det också. Ja. Men jag valde typ att backa lite från att när folk säger att jag är fin. Istället för att säga typ, åh men tack då är jag mer bara, Men vi alla är fina. Mm. Samma sak om någon säger att jag är ful. Det är inte som att jag bara, oh, alla är fula. Mm. Men då tänker jag mer att jag tar inte åt mig av den eller den kommentaren. Mm. För då blir det mer att de blir på samma. Utan Precis. vad är jag tycker? Tycker jag ja. att jag är fin i det här? Eller tycker jag att andras att... åsikter inte ska spela någon roll. Även om de är positiva eller negativa. Exakt. Utan det är ens egen självbild som ska betyda. Ja. Så är det ju. Men man ska fortfarande vara snäll och säga om man tycker att någon är fin- ska så man såklart hojta och mm. peppa varandra. Och mm. det är ju jätteviktigt. Men ja. alltså, jag tycker inte att ni ska ta åt er alltså, jättemycket. För att det viktigaste mm. är ju vad ni tycker. Typ om du rakar av dig håret mm. och du tycker att du är skitsnygg. Ja. Då ska du tänka att det är liksom det du tänker. och Sen mm. om du får både positiv och negativ respons så ska det inte betyda någonting mm. För att det är det som du redan har bestämt innan. Precis. Jag vill ju att det ska vara så. Mm. Eh, men det är så lätt att om man har hundra kommentarer och en är dålig. Man, man, man ser inte de bra kommentarerna. Nej. Man ser bara den enda dåliga. Ja. Det är ju det. Men också ett annat tips som alla säger. Det är ganska klyschigt. Det är ju mm. att träna i spegeln oh. och säga att man kan om man duger. Oh. Det är svårt att peppa sin yttre. skulle jag säga. Oh. För ett Det här är ju bara ett skal Precis. på vår kropp. Oh. Liksom, Vårt skal betyder ingenting. Det är det vi har inuti som räknas. Mm. Så Man får ju säga fina saker som att man duger, man är rolig, man är smart. Mm. man är fräsch. Ja, alltså jag tror inte jag har haft så jättemycket ångest över själva mitt utseende. Eh, för att jag menar, hade jag haft så mycket Att jag haft ångest över det så hade jag inte bara gått och klippt av mig håret från det. Alltså, det var verkligen från en dag till en annan. Jag bara, nej men det här ska jag göra. Mm. Alltså för jag är ju så spontan. Eh, det är nog mer att jag haft ångest alltså, typ så här, socialt och, och så liksom. Mm. Ja, och typ, ja, men exempelvis att komma hit och vara med på en podd. Typ. Alltså jättemycket ångest. Och eh, oh, nej, men... har du haft ångest för det här? Ja men lite. Men det känns jättebra nu. Men för det är det att jag har ju behövt intala mig själv att du dör inte av att göra det här. Nej. Alltså Det är verkligen det, att man måste intala sig att visst, det kommer vara lite nervigt men man överlever. Och sen nästa gång man gör det här, Nej men det kommer gå så mycket bättre. Och då kommer mm. man vara så confident när man går in där. Men man måste utsätta sig för saker för att kunna bli bättre på det. det man sant. kommer aldrig bli bättre om man inte utsätter sig. Sen ska man inte ta för stora mål, för det är jag expert på. Men man får ju börja smått. Jag, ja. menar, jag, hade ju, jag kunde ju inte gå hem hämta ut paket själv. Då börjar det med att Karl var med och sen så kanske att han väntar utanför mm. Sen att jag gick dit själv mm. Det där är bra mm. Jag är ju såhär, vi ska ta det till en så på en sekund ja. Om det är en liten liten grej, då gör jag en skitstor mm. som, men Jag vet vad jag skulle göra, vet du 75 hard? Ah, jag, jag har inte mm. fattat vad det är Jag skulle göra 75 hard Och vad hard. är det för något? Det är, man ska träna två gånger varje dag okay. Man ska äta bra mat Eller näringsrik mat mm. som vi säger här eh, Man ska inte dricka alkohol Mm. Man ska träna utomhus och inomhus. Mm. Så två gånger, en utomhus en inomhus. Och vad var den sista? Ja, jag kommer inte ihåg, jag läste en bok. Tio mm. sidor en bok. Mm. Nej. Tror ni att jag skulle klara det? Nej. Hur många dagar höll alltså, du? Först ändrade jag om reglerna lite. <här> ja. ja, men det gör jag. Bara ju. <här> <här> och det var att jag... Vi behövde inte träna utomhus, utan jag kunde vara utomhus. Och sen att jag tränade en gång, och sen att så här, äta, jag Läsa, ja. Behövde jag förstå vad som stod? Nej. Okay. Mm. Eh, så det gjorde jag. Och då klarade jag... Jag tänkte såhär, jag kommer att köra 75 dagar. Ja. Jag var såhär, jag kommer att köra 75 dagar. Mm. Om jag inte lyckas med det här är jag sämst på hela planeten. Jag förtjänar <laughs> ingenting. Jag är ja. vidrig. Hejdå, jag kommer sluta med allt om jag inte klarar det här. Mm. Jag klarade det i fyra dagar. Ja, jag det. Och jag klarade inte ens fyra dagar. För fyra dagar så fuskade jag. För jag inte orkade. <laughs> ja. Så min femte dag blev att jag exposade att jag mm. klarade inte. Ja Alla men bara, det var väl ett för stort mål då? Ja men varför gör man så? Ja, jag det är inte jag. normalt. Jag måste ta det så himla långt hela tiden. Jag bara ja. kan ju inte nöja mig med att börja kanske lite smått. Mm. Bara, du har inte varit på gymmet på tre år mm. och du ska gå dit varje dag. Ja. I 75 dagar. Hallå ja, Moa. Två gånger om dagen liksom. Alltså vakna. Nej. Ja. Det, så, låter så, det inte så trevligt. Det är bra att man gör så som du gör. Man tar mm. det i steg successivt. Ja. Små saker. Ja. Det är jättebra. Mm. Utmana sig själv. Precis. Mm. Och att man måste komma ihåg att man duger som man är. Ja. För att Vi är ju slay. Verkligen. Queen. Ah. <laughs> ja, jag tycker våra tips var skitbra. Mm. Jingel! Det var ju skitmånga som skrev mm. och frågade hur det känns att ha ögonen på sig mm. i sån ung ålder. Mm. Hur mår du? Ja... Uppenbarligen inte så jättebra. Ah! <laughs> <laughs> men nu är det väl ändå bra? Så att. Nej, men så gillar det inte. Alltså, det är ju en speciell situation att ha haft ögonen på sig sedan man var tio. År gammal Och Det är väl det att folk har en bild av en mm. som man inte kan bryta. Och att folk ska ha åsikter hela tiden, om en. Man alltså, ifrågasätter hela sin identitet. ibland mm. så här, Vem är jag? Vad ska jag göra nu? Alltså, så. Du har ju verkligen blottat dig. Ja, för många gånger. Alltså jag är, jag är off, alltså väldigt öppen. Ja. Så. Och Om sen... Ämnen och... Det känns liksom så sjukt att man har gjort det i så ung ålder. Mm. Och att du aldrig har stannat. Du har ju ja. fortsatt bara. Ja. Tills idag. Mm. Men jag tror... Det har väl att göra med att jag... Ja men bara, när jag började med Youtube så var ju det att jag hade inga kompisar. Och Då ville alltså... jag ha någon att prata med, oh. Och så då blev det att jag pratade med en kamera efter skolan. För att Jag inte hade mm. någon att bjuda hem efter skolan. Och jag tror att det har fortsatt, fortsatt så. Att det är, Jag ser det som min kompis. Att mm. Jag kan sitta och dela saker om jag inte haft någon att dela det med. Liksom. Det känns så hemskt. Det är ju, alltså, väldigt sorgligt. Ja. Är det. Men det har ju varit... Eh... Förlåt. <laughs> Nej, men det är ju väldigt sorgligt att det har varit så, men det har samtidigt varit en räddning. Och det är ändå lite rehabilitering för en. Mm, Faktiskt. Är det någonting du ångrar? Om du fick göra om någonting? Alltså inte vad jag kan komma på på rak arm. För det är ju jättebra. Att du uh. tänker så. För det var det jag tänkte komma in på. Uh. Jag kan tänka mig, hade jag börjat med Youtube när jag var tio. Mm. Uff. Nej men alltså snälla, jag hade dragit bort kameran från den personen och bara ja. Moa vi kanske väntar i några år ja. tills du börjar posta. Mm. För här, här kan du posta vad som helst. Mm. Det här kommer att vara kvar på internet resten av livet. Ja. Så nu får du passa dig på vad du säger. Ja, precis. Så det är ju bra att du känner så i alla fall. Ja. Har du kvar alla gamla videos? Ja, eh, i stort sett alla. Det var en gång när jag blev hackad. Ja. <gör> eh, eh, och då tog ju den personen bort typ hälften av mina videos. Det här kommer jag ihåg. Ja. Oh my god, just det. Mm. Så de såna finns inte kvar. Men det var ju verkligen typ alltså, någonstans i början av Miss Lisbelle-kanalen så jag kanske hade haft den i något år eller så. så att, uh, det måste vara läskigt. Uh. Grät du? Ja. Uh. Det hade jag gjort. Uh. Jag var oh my god mitt liv är förstört. Men, men, verkligen. men har du någon gång tänkt på, okej okay, om jag inte gjorde det här vad hade jag gjort då? Alltså hela tiden. Senast idag. <laughs> okej okay, men vad vi, om, du fick, om vi säger att du inte kunde jobba med det här. Uh. Vad hade du velat göra, då? Men Det är är, ju verkligen det som är, för att det som för här Det har ju varit mitt liv. Jag, alltså sen När man gick i skolan och det började komma upp i åldrar att man skulle behöva tänka på gymnasieval. Jag gick ju aldrig i de tankarna. Jag behövde inte tänka på det för jag visste att det var det här jag skulle göra. Mm. För att Jag hade ju alltså, haft ett heltidsjobb samtidigt som jag gick i skolan. Sen mm. jag, jag, menar jag kunde ju börja tjäna pengar när jag var typ 13. Mm. På det, så att Då hade jag ju ett jobb mm. utanför skolan. Liksom. Så mm. att Då hade det alltid varit så självklart. Eh, men om jag hade jobbat med något annat, alltså kanske öppnat en salong. Alltså jag gillar ju skönhet oh. och grejer. Det hade varit jättekul att äga en salong. Jag tänkte, varför har jag för mig att du har velat bli veterinär? Nej. Nej, det har jag väl kanske inte. Men du är djurintresserad? Ja, men jag tror jag bara hade gråtit. Oh, De så djuren. Humst. Oh. Alltså. Ja, det kan jag förstå. Mm. Hårstylist alltså? Ja, typ såhär. Jag vet inte om jag specifikt hade velat Alltså vad den som utför. Jag tycker att det är väldigt kul alltså, med beauty och jag har gjort naglar på mig själv genom åren och färgat håret och grejer. Men... kan jag gå på egen salong och sen så har jag för Fransan, som kan sig. Fransar, naglar. Jättebra. Det jättekul. Det borde du göra dock. Mm. Det där är en bra idé. Ja. Jag gillar det där. Jag hade kommit. Fast då kan, mm. måste du vara i Stockholm. <laughs> Annars hade jag inte okay, Jag kan ju inte åka till freaking Karls Nej, Ka Karls du, Jag tror Du var nära på att säga Karlstad jag. <laughs> jag blir lite kränkt. Karlskrona! Oh, Visst är det Karlskrona? Ja, oh, men Karlskrona. Alltså, är att jag, jag klandrar inte dig. För att Jag visste inte var Karlskrona låg Nej. innan heller. Och Du uppoffrade hela ditt liv behind och bara flyttade till <laughs> Karlskrona. Uh -huh. varför, kan ni, varför kunde inte han liksom, Varför flyttade ni inte till Stockholm bara? Alltså Han är ju lite sugen på det. Han har ju pratat om det ibland. Men eh, det, det känns som ett väldigt stort steg. Just det, hästen. Ja, det, det är ju den största faktorn. Alltså mm. att jag har en häst. Alltså, hyror här, jag vill inte ens veta. Alltså det, det går ju kan, på en månadslön. Du kan ha den hemma hos mig. Det går jättebra. Hos dig? Vi, vi har ju en liten uteplats. <laughs> den ryms där men du måste ja. gå ut med den och sånt. Ja. Jag vet inte hur det är att ha häst. Mm, man behöver ju rida den. Ja, lite då och då. Ja. Varje dag kanske. Ja, det beror på vad man har för typ av Vad heter häst? din häst? Memphis. Memphis, åh oh, Memphis. Ska han vara på vår uteplats? Ja. Fast han får inte bajsa där dock. Det lär han göra. Oh, då blir det ingen, häst. ingen <laughs> häst hos oss. Den kanske man inte vill ta med sig. I och för sig. Han vill ju vara mm. på landet och ja. skog. och sånt. Så är det. Men du har haft den länge? Ja, jag har väl ägt honom i tre år, kanske. Två, tre. Uh -huh. Sen jag, alltså jag har hållit på med hästar hela livet. Mm. Så. Jag hade ju häst innan jag flyttade till Kärskrona också. Ja, just mm. Och Hästen på uteplatsen? Nej, det blir nog inget. Nej, jag tror inte med på det. Alltså. Kompromiss! Ja, det kompromiss. Är kompromiss! Det här kanske är din kompromiss då? Hästen. Ja. Vi har mm. pratat om att man ska kompromissa i förhållanden. Mm. Och att du kompromissade, flyttade till Karl. Mm. Och Mattias kompromissade, flyttade till mig. Ja, precis. <laughs> yes. Och nu kompromissar jag genom att vi ska måla vårt kök grått. Exactly. Hata inte på mig nu. Det är orange köket, gotta go. Jag vet att vissa av er älskar det. Andra av er ifrågasätter hela min existens. Men det hade ni gjort ändå. Uh -huh. Men nu blir det grått. Men är gillar ju inredning. Har cool. ni köpt lägenhet? Nej, vi hyr. Uh -huh. Än så länge. Så... Men ni kanske ska ha ett hus? Jag vill nog inte ha hus innan jag har barn. För att det, Jag ser bara arbete. Vill du ha barn? Någon gång. Vill du Det Ja. <gasps> alltså, det har gått i perioder. Vissa perioder har jag, jag skulle aldrig vilja ha ett barn. Mm. Sen så här, Nu typ man bara... <gasps> Oh my Come god. Är det så Men alltså nu ska vi inte dra fastare slutsatser. Nej, nej, barn ska det inte bli nej, på nej, många år. Nej, nej, men nej. jag är mer tillfreds med tanken. Intressant för jag har ju varit absolutly ja, men, men Jag, men kan ändå men tänka mig. jag ja. tror också att det är för att jag är rädd för barn mm. och för att jag fortfarande känner mig som ett barn. Ja fattar. Men om jag skulle ha det så skulle det ju vara med Mattias. För annars hade det inte varit bra. <laughs> Jag tycker att vi ska börja med en naken katt, jag och Mattias. Nej, men, ew! För ska inte vara en inte för att hata på katter, jag älskar katter. Det är, det är bättre än hund. Du har ju en katt! Ja, men en nakenkatt! Men de är så gulliga. Alltså, usch! Oj, jag får inte säga så. Alltså stackars saker verkligen har en nakenkatt. Jag bara kränker Men jag vill ha en älskling. sån Devon Rex som är lite krulligt hår. De är jättesöta. Ja. Så vi, jättesöta. vi ska inte ha en naken nakenkatt. För vi har lärt oss att de är oljiga. Och ja, vi vill inte det är ju det. Olja de oljar olja ner åt. grejer. Och det är inte så nice. Nej, det känns lite. Oh, Också som att jag pratar om det här djuret som om det vore verkligen en sak. Jag vet om att det <laughs> finns liv. Alltså det är det, det lever. <laughs> ja. Jag tror inte att det är typ så en prydnadsskål, bara så alla vet. Mm. Jag har faktiskt katt och hund hemma hos mamma och pappa. Ja. Så. Jag är ändå djurvan, jag vet ju mm. vad jag snackar om. Ja. Så, så försökte jag ju köpa en katt. Och jag blev nekad. Har du försökt? Ja, för jättelänge sedan. Okay. Typ ett år sen. Mm -hmm. Skrev värsta långa meddelandet om hur bra jag hade varit till ägaren. Ah. Blev ghostad. Oh, jag hade inte heller alltså, så just då, men jag det visste kanske ju var lika bra. Jag tänker det. Ja, oh, kanske inte var redo. Nej, du Jag tror inte jag var det. Jag tror att det mm. var bra att de bara stoppade. Tänk om du hade köpt den här katten, eller adopterat den, som man säger. Oh, jag skulle ha köpt! <laughs> det är jag ska bara ha köpt köpa en katt. Tänk om du hade adopterat den här katten och, och sen nu insett att jag vill inte ha någon och en katt. Oh, det hade inte varit bra. Stackarn. Nej. Fast då, jag tror att när man väl adopterar någonting så blir det mm. en del av det. Man kan inte ge mm. bort det. Ingen häst för oss blir det i alla fall. Nej, Den Men, det jag ändå. men kan du inte köpa ett hus, då? Nej. <laughs> Nej. <laughs> Nej. Inte nu. Inte på många år. Alltså jag ser att om jag ska ha ett hus så ska jag ha det för att jag har barn som jag vill släppa ut på trädgården. Och bara så här, som små katter. <laughs> ut, Men ut katter hade ju dock, dock gillat det. Ja, det, är det? hade de ju. Ja. Här, det här är faktiskt intressant. Mm. För den här krisen har jag ganska ofta. Och jag vill mm. undra om du också har det. Okay. Har du någon gång övervägt att radera alla dina sociala medier och börja om? Och börja om? Nej, men bör, alltså, bara, bli en, bara släppa allt. Ah, jag tror att Börja om på en ny kanal? Nej, nej. Börja om med något helt nytt? Det alltså. hade man inte orkat. Mm. Oh, herregud. Mm. Nej, men Jag menar bara att man liksom raderar allt och bara släpper. Mm. Och sen går man vidare. och Sen så bara börjar man om på en ny kula, flyttar till en ny stad, ah. ny allt. Ja. Ah. Alltså, Man har ju tänkt genom åren, alltså, på det. Ifall jag bara inte hade börjat med oh, Youtube, fint. hur hade mitt liv varit då? Ja, ah. Liksom. Eh, men jag trivs ju väldigt bra för att jag kan inte se mitt liv utan det här. För att jag vet inte, eftersom att jag haft så mycket typ, oh men, psykisk ohälsa och ångestproblem, mm. då har det ju varit min räddning att jag har ett jobb, att jag har möjligheten att ha ett jobb ja. eh, utan att behöva lämna hemmet för att jag inte mm. har varit kapabel till det. Liksom. Så att på så sätt har det varit en räddning. Men visst, alltså det finns ju det är positiva och det negativa i det liksom. Eh, och ibland så undrar man ifall det är värt det eller inte. Så är det. Jag funderar ju varannan vecka ja. på om jag ska sluta med Youtube, Instagram, TikTok. Allting. Jag, men jag får ju kriser. Det är ju det på mm. riktigt. Alltså jag får ju kriser. Ja. Jag vaknar upp och bara... De, det här, ja, jag måste byta liv. Ja. Det, här är, det här känns inte bra. Ja. Och sen dagen efter jag bara... Oh my god, vilken tur att jag inte raderar min TikTok. För alltså nu tycker ja, jag att Det är precis, kul. Precis. Det är inte normalt beteende. Men jag tror alla har såna kriser. ändå. Oavsett jobb. Jo, ja, okej, okay, det är för sig sant. Men jag, tror också det, jag ser det inte som jobb. Nej. Jag känner mig... Men det är för jag tror att också lite så här, jag har så, sån distans till det. Mm. För jag har aldrig förväntat mig att jag ska kunna jobba med det här. Samma Nej. som när du började när du var 13 eller tolv. Mm. Du tänkte ju inte att du skulle bli en Nej. youtuber. Nej, så är det. Mm, precis. Men du blev det. Ja. Och du har fortfarande hållit på med det. Mm. Det är det som jag tycker är sjukt. Ja. Att du fortfarande gör det. Att du inte har jag tror... alltså uttråkat. Jag tror att grunden i det är att liksom, eftersom att jag började med att det bara var en hobby så blir det ju att... Det blev ett plus att jag kunde ha det som jobb, ja. men ändå att till det finns. fortfarande. Jag menar, går man bara in i det nu, när man ser att ja, det är ett jobb man kan tjäna pengar ja. då blir det svårt att upprätthålla det, mm. Och upprätthålla den glöden. Jag tror inte det är bra. Nej. Men jag tror att Det är det som har fått mig att vilja fortsätta också. Det är mm. ju att jag får vara mig själv. Mm. Och för Så fort det har varit någon gång när det har varit lite så här... När jag ba, nej men nu känner jag mig lite... Typ, det är Ett väldigt bra exempel är den här podden. Mm. Det var ju verkligen så här, namnet i podden. vad skulle egentligen inte alls vara det här. Mm. För Folk sa så här. Nej men, byt namn. Mm. Det kommer bli bättre om du byter namn. Mm. Och Då kände jag mig så instängd. Så Jag fick ja. panik. och ba, nej men Jag måste göra det här på mitt sätt. För ja. Annars kommer jag få panik. Ja. Även om vi skulle säga... För i deras synpunkt så ser ju folk... I, som jobbar med sånt här i väldigt business. Mm. Och jag är ju inte det. Ibland Nej. önskar jag att jag var med det. Mm. Men jag får ju panik då. Och mm. sen är det så att någon skulle bara komma idag och bara rycka allting ifrån mig. Då är jag så här. Mm. okej okay, men då gör jag någonting annat. Oj du känner då så? Ja! Alltså du hade inte, det hade inte rört dig? Alltså min TikTok blev ju raderad. Ja. Eh, för typ några månader sedan. Ja. Ja. Eh, och då var jag såhär bara, men ja det här kanske inte... Det här kanske var menat. Det skulle bli så. Vad skönt att du känner så. Jag jag Det klart att jag liksom, jag älskar ju Tiktok och mm. så här, om jag vill fortsätta göra det. Men sen så fick jag ju tillbaka det typ efter mm. 24 timmar mm. så det var ju lugnt. Det var så här, lite oro kanske. Bara så här, ah, nu är alla mina videos borta och, mm. ja, och det där sig. Men sen så jag tror att jag, har, jag ser på det väldigt, mm. väldigt på ett konstigt sätt. Mm. Alltså jag kan liksom inte fatta att det nej. ens är ett jobb. Nej Alltså det är ju konstigt. Vi har ju inte normala jobb. Men alltså det där när du säger radera, alltså att din Tiktok blir raderad. Uh. Alltså min syster råkade ju radera min Youtube-kanal en gång. Det har jag aldrig Hur typ råkar man radera <laughs> alltså, YouTube Youtube-kanal? Min... Alltså jag var typ tolv och behövde hjälp med någonting som hade med Google att göra som ni är kopplat till uh -huh. liksom. Och så skulle jag, min bror som är väldigt teknisk kunnig liksom, han var inte hemma. Så mm. jag bara, men du måste hjälpa mig. Och hon bara, ja jag ska försöka. Nej men alltså hon, hon raderade mitt Google-konto. Indikerat då att men, hela youtube försvann. Alltså det borde alltså, vara liksom en fem verifiering. Såhär, vill ja, alltså, du radera det här Youtube-kontot? Ditt Youtube-konto ja, kommer bli raderat. Ja, en stor inte. röd skylt som nej, blinkar. Nej, nej, allt var borta. Och hur fick ni tillbaka den? Ja, då sen då, när min bror kom hem, då lyckades han gå in och programmera och oh. gå bakvägen och ta tillbaka. Oh, här, här, Det var en kris. Jag bara... Mitt livsverk. <laughs> Mitt livsverk. Hur gammal var du då? Nej, men typ tolv. Du har ja. typ, typ tre ja. virus. Du bara... Mitt livsverk <laughs> är borta, allihopa. Min karriär är över! Okay, mm. ja, men ni förstår, jag hade mm. nu också haft lite panik om min syster hade råkat någonting Ja men jag tror att det är hälsosamt. Men också så här, Alltså inte just det att den blir raderad. Nej. Men jag tänker att man har en sån syn på det också. Att ja. Det är inte så seriöst. Ja. Man ska inte ta livet för seriöst hörni. Alltså helt ärligt. Nej, alltså precis. det är inte så seriöst. Nej. Men jag tycker också att det finns så himla många roliga andra grejer man skulle kunna göra. Ja. Sen så råkade vi bara hamna här. Ja. Och så har våra vägar korsats nu och så sitter ja. vi i en poddstudio och pratar om det här. Precis. Hela, ditt, ditt livsverk blev raderat. Oh. Blev du arg på din syster då? Ja, ja du blev det, det blev jag. Mm. Väldigt ledsen speciellt. Och du grät? Jag, det gräts floder. Oh, 12 Lisa. Ah. Drömmar. Vad har du för drömmar? Oj. Det tycker jag är en, alltså, en svår fråga. Ah. För att jag... Det låter lite så att jag har inte har alltså, reflekterat så mycket över framtiden. Nej. Det är allt går ju tillbaka till psykisk ohälsa. Det har inte varit självklart med en framtid. Så är det Nej. Liksom, när man har mått dåligt. Det är inte det man tänker på. Nej. Liksom. Men... Eh, jag trivs väldigt bra med hur jag lever. Jag tycker mm. att jag har en hälsosam relation till influencervärlden. Eh, jag har... en bra hemma och mår bra liksom. Och det ska jag fortsätta med. Mm. det är väl bra. Ja. Om fem år då, Vad gör du? Hur gammal är jag om fem år? Jag är 27 då. Alltså det är sjukt. Oh, då börjar det närma sig barn för mig tror jag. Jag, jag vill inte säga så men alltså folk kommer ligga på mig då. Men då vill folk att du ska få Nej, barn? Folk, alltså, det första folk frågar efter jag gifte mig bara är du gravid? Men då är du gravid? Ja för att de bara såhär, men nu har du gift dig då ska du ha barn. Ah, jag är 22, jag kan knappt ta om mig själv. Verkligen. Jag ska inte ta hand om en Någon minim. annan. Vet du jag hade blivit så irriterad på en mini Alltså jag hade bara, men snälla Moa, kan du lugn. Alltså jag vet uh. att det är jobbigt nu men alltså ja. Uh. Men okej, okay, kanske barn då. Uh. Oh, inget kanske då är det dags för hus kanske. Oh, nej uh. men det är så spännande! Uh. Nu, det här är bra, det här uh. vill jag se uh. utveckla sig. Men du är om fem år? Nej men det talar vi inte om. Och det det vet man inte. Nej. Jag, jag lever varje dag. Som om det vore den <laughs> sista. <laughs> Nej, också, jag kan inte planera sånt för att Nej, allting förstår. som jag planerar mm. blir alltid tvärt emot. Ja. Jag har ju några grejer som så här, okay, men det här jag inte gjort, det vill jag velat prova mm. att göra innan jag liksom dör. Mm. Men om fem år, det känns så himla långt bort. Ja. Och sen tänker man också att man har levt fem år gånger fem snart. Mm. För jag fyller ju 25 nästa ja. år. Och Det känns sjukt. Den är sjuk. Mm. faktiskt. Också jag har hört att Livet blir bara bättre ju äldre man blir. Det har jag också hört. Att Man blir lite mer tillfreds i sig själv. och inte bryr sig så mycket. Det är nice. Det, det låter trevligt. Jag gillar det. Ja. Jag tänker bara att... Så här, du, har, du har gjort Youtube. Typ, alltså vet du hur sjukt det skulle vara om din Youtube-kanal finns kvar Alltså ja. för evigt? Ja. och att man kommer, När du är 90. Typ 95. Oh, oh. Och bara nu ska jag gå in och kolla på mina gamla videos. Nu ska videos. jag gå in och kolla på en ICA-hall. Nej men alltså snälla jag kommer gå in och kolla på en ICA-hall. Ja men det hade ju nog jag också gjort faktiskt. Det ger mig inspiration mm. som sagt som jag sa. Till <laughs> livet. Alltså om jag behöver lite extra spice då är det ICA-hall. Ja. Oh. Mm -hmm. Men om, om du säger att du jobbar med det här resten av livet. Men det, det kommer jag inte göra. Alltså ingen kommer göra det. Men varför jag inte? Men, alltså, jag kommer inte vara 80 år gammal och sitta och bara nu ska jag Prova nytt snacks. Jo, jag tycker du ska göra det. Det finns, okay. alltid, det finns ja. alltid folk som tittar på det. 100%. Ja. Men jag kom på vad jag skulle fråga. Mm. Influencers. Ja. Vad har du för relation till andra influencers? För det känns alltså, som att... Ingen. Du chillar? Ja. Jag har alltid hållit mig på kanten. Så. Och bara skött mig själv, mm. liksom. Eh, jag har väl aldrig varit intresserad av att hänga på event och åka upp till Stockholm. Nej. Eh, så, så här, jag får ångest av det. Jag det. Ja. Det är jobbigt att vara i ett rum med massa människor. Mm. Liksom. Eh, nej, alltså jag har inte haft behovet av det. typ. förstår det. Mm. Förstår verkligen det. Mm. kan hålla med. Och Det kan ju vara väldigt toxic. Liksom den här influencer -världen är ju väldigt alltså, speciell. Den är ju det. Ja. Jag, tror, alltså, jag har inte varit i den nej. på samma sätt som du har. Mm. Jag har verkligen, verkligen så. Men jag så. har väl också, vi båda har kanske varit lite på utkanten då. Mm. Fast du har hängt med på event och sånt tror jag än vad jag har gjort. Jag kan ju typ räkna på en hand hur många grejer jag har varit på genom tolv år. Ja, så, det, så det. jag kan mm. räkna på nog kanske två händer. Mm. Kanske mer. Mm. Eh, men jag tror också att det har blivit för att jag har blivit nära folk som gör att jag vill gå med dem. Och då ja. blir det mer, ja, det hade ju varit då blir mycket, det mer liksom ja. bara en fest. Ja, för det hade ju ändå kunnat vara kul. Ja. Alltså så här, så på, på ena sidan så här, hade man velat ha lite influenserkompisar för att man kan relatera och göra samma grej. Mm. För att jag, alltså, mina kompisar de är ju anonyma och de alltså, visst, de kanske är med ibland Men alltså, de sysslar inte med det jag gör. Så alltså, Ingen kommer ju förstå till fullo. Hur det är Nej. Så att, visst det hade ju varit kul att ha någon delare med, men samtidigt så... Ja. Det är ett konstigt är jobb. Ja. Du har oss <laughs> och alla som lyssnar. Ja. Men det är ju faktiskt väldigt konstigt när man tänker på det. Mm. Att det ens finns alltså, så... influencers, ja. Ja. Oh, det är oh, ett så äckligt ord. Ja, det, Kallar det... du dig själv för influencer? Nej. Nej, det skulle jag väl inte säga. Men alltså, det är väl egentligen det ordet man sträcker sig till för att förklara för folk. Ja. Alltså, så här, för folk känner igen dig. Jag brukar det, säga men, att jag, men, är jag är arbetslös. Nej. Jag säger att jag är arbetslös men jag jobbar på någonting stort. Ja. Det ger ändå lite förhoppningar liksom. Ja, men jag vill liksom. Men det är svårt att förklara för folk också. Ja. Typ såhär mormor. Ja, ja. vad gör alltså... du på dagarna? när jag är arbetslös men jag jobbar på någonting stort. Ja. Det låter ganska bra. Det låter väldigt mysteriskt Visst! Mm. Det måste jag öva på. Det är en grej ja. som jag ska försöka öva på. Jag hade det som nyårslöfte. Mm. För min bästa vän är jättemystisk och ja. cool. Ja. Och hon har så här tatueringar. Mm. Down to earth. Vill aldrig vara med på en bild. Ja. Alltså hon är den coolaste människan jag vet. Mm. Och jag vet att du kommer att lyssna på det här, Magnus. Så ja, det är du jag snackar om. Hon är så fucking cool. Och Hon kommer in i ett rum och bara är Alltså Hon kan komma mm. in i ett rum och vara tyst. Ja. Och Jag har liksom aldrig kunnat... För jag är så jobbig. Alltså jag, ja. Om jag träffar nytt folk så blir jag så nyfiken mm, så att jag måste mm. bara prata med dem Men jag vill ju vara som dig. Jag ser alltid upp till såna <laughs> som har din personlighet. Att jag är avundas mm. det. För att jag är ju den som går in i ett rum och har varit tyst mm. och inte vågar möta blickar, jag vågar inte hälsa på folk. Eh, och jag vill ju vara den som bara tar ett rum. Nej men jag tycker att du är jättebra som du är. Tack. Men det är klart att man ska vara på saker man tycker är jobbigt. Ja. Så är det. Som vi har sagt. Mm. Men man ska aldrig känna press om man behöver vara så. Nej. För jag tror också att problemet för mig är ju att jag är alldeles för nyfiken. Mm. Genuint nyfiken mm. på vad folk ska säga. Ja. Men sen det är coolt att vara mystisk. Ja. Och det kan jag, för ibland kan jag komma in och bara säga nu har jag berättat hela min livshistoria för någon som jag har träffat. Ja, ja, fem det, sekunder på en buss. Det gör jag, jag, för ofta. Det gör jag för ofta. Jag måste tygla mig själv. Alltså, ja, för att inte berätta för mycket. Ja, men det är för att jag är så dålig på alltså, småprat. Då bara- då bara välja ut mina trauman, ja. typ. För att det blir lättare. Det har blivit dags för poddens bästa segment. Och enda segment, tyvärr. Jag har inte kommit på något fler. Det här var mitt enda segment som jag kunde komma på. Svara eller shotta. Ja, cool. Det är då vi ställer frågor till varandra. Ja, grilla varandra. Om man inte vill svara så måste man shotta. Ja. alltså är så här, jag är lite rädd för vad du har tagit för frågor. Men jag är rädd för dina frågor. Mina frågor är lugna. Men är, jag kommer liksom jag kommer skylla på dina följare i detta. Ja. För att jag har ju frågat dem om frågor. Så att det är inte på mig det här. Om du, om du tycker något är jobbigt så skyll på dina följare. De, vi... Det är de som är nyfikna. Men hade de bra frågor då? Ja fast det kanske... är... Du, du kanske tycker såhär men vad var det här, det var inget kul. Som sagt det känns som att jag har blottat mig så mycket ja. i mina dagar. Alltså det finns liksom ingenting kvar att juza ja. ut. Ja. Men eh, vi kör! Ja, vi. Gästerna först. Nej nu blir jag nervös. Okej okay, vänta, ah kör. Ryck bort ja. plåstret. Vi börjar med... Mm -hmm. eh, vad skulle du välja? Flytta till Göteborg eller göra slut med Mattias <laughs> Men gud vad... Men det här är en jätteenkel fråga. Ja. Och vi skulle flytta till Göteborg. Mm. Även fast jag ogillar Göteborg väldigt mycket som stad. Mm. Kom, det är jag med. Kom jag inte det. på mig nu, alltså jag måste bara se varför. Tåg ska inte köra på bilvägar. Ja. Punkt. Alltså, det finns rälsar av en anledning. Håll mm. er till räls. Bilar kör på vägar. Man går på trottoaren och man cyklar på <laughs> cykelvägen. Tydliga regler. Ja. Jag gillar när det är tydligt. Ja. Så man förstår. Så det inte blir några missförstånd. Ja det är mycket olika med spårvagnar. Men eh, jag tänker att jag tar med mig Mattias Göteborg. Ja. Ja det får bli så. Mm. Okej okay, ja men det var ju bra. Mm. Det var bra. Good for me. Då ska vi se här. Jag blir här. stressad. Är du stressad? Ja, jag blir stressad. Av det här? Ja! Bra! <laughs> det är en del av det. Okej. Okay. Mm. <laughs> jag blir nervös! Okej, okay, på tal om influencers. Ja. Vem är den otrevligaste och trevligaste som du har träffat? Vi måste vara positive here. Mm. Vi gillar att skicka love. Alltså jag har inte träffat så många influencers i mina dagar. Det är väl det. Ehm... Du bara, den jobbigaste var Moa <laughs> Lindgren. är du är skön. Hon har ehm... en podd, by the way. Ja. Men har du någon som du tänker på? Ja. Du har en? Ja. Va? Ja. Kan du säga vad som hände? Ehm... Då kan man ju folk veta vem det är. Va? Ja. När var det här? Ehm... Det var väl kanske... Fyra år sedan. Fyra år sedan. Eller eh, tre, ja något sånt. Mm -hmm. mm. Ska jag säga namnet om det blir pass? Ja. Stop! Stop! Freaking Ja. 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 Jag har träffat den personen. Mm. Vad tyckte du? Jag kan... Alltså, vad tyckte du? <laughs> Men alltså grejen att... Eh... Oh, jag vet inte hur mycket jag kan säga för Nej. att jag ska... Jag tror inte folk kommer fatta. Nu tror jag inte. Men eh, var det någonting som den personen sa? Ja. Till dig? Ja. Som var taskigt? Eller är det om mig. Nej. Eller hur ska man säga? Ja. Eh, offentligt. Oh. Ah. Va? Nej. Ingen, mm. Nej, var det bråk? Det gick på mig oh. utan anledning. För vad då? Jag undrar med. Men okej, okay, den trevligaste då? Den trevligaste. Vi måste skicka lite kärlek också. Jag måste ju verkligen tänka... Jag tyckte... Nej men alltså jag måste ju ändå säga... RMM älskar, alltså, vi, det var många år sedan vi träffades men... Love eh, RMM. Alltså Jonsson, han, mm. han, har ju, han har ju sagt att han har ju följt mig. Och då blev jag, jag blev en fan girl. Oh. Mm. Ja. Så att han är jättetrevlig och RMM generellt. Jag spelade ju Youtube-matchen med RM Jonas. Mm. Jag kan säga att han carryade vårt lag. Kingen ändå. Han och några andra. Uh -huh. Inte jag alltså. Jag var inte uh -huh. en av dem. Jag, jag tänkte fråga honom om han hade ont i ryggen efter uh -huh. att ha burit vårt lag på sina axlar. Uh -huh. Han gjorde mål. Och sen, jag kan ju säga till er, alltså Edvin Törnblom. Mm. Eh, han hade ju en humorgrupp innan. Uh -huh. eh, att här gjorde sketcher och grejer. Så på så sätt har jag träffat honom. Och då var jag typ 12 år gammal men jag, bara jag har fortfarande kvar det minnet att de var så trevliga gulliga. Och ah. bara kom fram och bara vi är ett fan av dig typ. Jag blev så glad. Men gud vänta ah. lite här nu. Vänta mm. lite här nu. Jag kommer inte ihåg vad de hette nu men, men, men de hade en humorgrupp. Nu får jag en flashback Jaha. från långt tillbaka. Har du varit på Guldtuben någon gång? Ja. Ah. Wait a freaking minute. Vilket ja. år? Eh, jag vann ju något eh, 2015 tror jag. Och sen har jag, ju varit 2000, jag inte ihåg, Den 16, sista kan, guldtuben? Innan ja. det blev riggtuben? Jag minns inte om jag var på alla kanske? Det kanske jag var. Undrar om jag, vi har gått förbi varandra då? Säkert. Bara sett dig i, i faran? Säkert. Fast jag tror inte... För det var inget... Den som jag gick på, det var den sista de gjorde. Jag mm. Undrar om du var där då? Jag minns inte ens vilket år det var. När var det? 2006. Stone. Men Jag kanske var på det. Jag vet att Fredrik alltid drog med mig. Vad sjukt om ja. du var där! Ja. Jo. Ja. Och herregud. <laughs> Okej okay, jag kommer bara tänka på det nu mm. för att jag fick en flashback. Från, Tänk om vi har gått förbi varandra Jo men jag tror för jag, jag tror jag vann 2015 och sen så var jag där 2016 tror jag. Jag tror vad det låter var rimligt. Vad vann du för 2015? Eh, vad var det? Årets... Jag vet inte om det var lifestyle eller du beauty. Jag kommer inte ihåg. Kom inte ens ihåg. Alltså... Gick du upp och gjorde taktal? Ja. Vad sa du då? Jag vill inte ens veta vad jag nej. sa. Jag var så nervös, stackarn. Oh. Ja. Vad hände med det? De la ner det. Ja. De la ner guldtuben. Ja. Vi, får, vi får ta upp det igen. Ja, men det får jag. jag tänkte faktiskt att jag skulle ha en wordshow i podden ja. äh, med någon gäst. Kul. Där vi gör, fast då kommer vi göra så här, bra nomineringar, typ ja. årets cancel. Ja men och det och typ är jättekul. Så här, årets Bortklippta scen, ja, alltså typ ja, ja. Så här bra kategorier. Inte ja. okej okay, vi kan ha årets förebild också bara för ja. att det är bra, heja mm. oss, woho, yay. Men då ska det vara bra grejer. Mm. Typ så här, årets bästa apology video. Ja men alltså, alltså, typ alltså, det, det är jättekul, alltså, det får du göra i slutet av året ärligt. Snott idén rakt av från Ethan Klein. Shoutout. Mm. Har du vet vem han är? Nej. nej. 3 Podcast om ni lyssnar på det här. Eller jo för skottan, det är han ja. Ja! ja nu, H -h nu, nu, hur... de gjorde ju ja. det med Trisha Peters. Ja! Vad tycker du ja. om Trisha Peters? Eh, ja hon har väl haft sina issues liksom. Mm. Men det känns som att hon har hittat en bra plats nu. Och det är fint hon, att se. Hon är den sjukaste människan. Ja hon har ju varit kontroversiell. Alltså, Men jag kontroversiell. älskar att hon skiter i. Ja det är ändå alltså, att man ser upp till det lite. Att hon bara så här, gör sitt och bara skiter i. Ja. Sen Men så sen, kommer... sen kan det ju bära eller alltså, så är det ju Men, Såklart eh, man ska ja. aldrig vara taskig mot någon. Eh, och sen man ska kanske inte uttrycka sig på vissa sätt. Exakt. Men alltså, jag, hon skiter i. Och nu har hon ett barn ja. med Moses. Ja. Har du sett deras Tiktoks? Nej jag vet typ inte ens berätta. Men gud jättebra. de är jättebra! Asså? Ja nej nej, nej. då brukar Moses filma Trisha uh -huh. och så brukar hon låtsas som att det är paparazzi. Nej. Och så bara hi no paparazzi please. <laughs> och så brukar hon gå så här med barnet som heter Malibu. Uh. Det, uh, det och är, och det så, känns så brukar hon gå så här bara oh yeah this is Malibu, <laughs> oh no pictures please. Och man bara oh uh. my god it's obvious så it's Moses. Och nu gör hon gör de här tiktoksen när hon klär ut sig till att hon jobbar på typ här fast food restaurang. <laughs> <laughs> typ Starbucks. Uh -huh. Och så kan hon sitta så här och så bara hi what would you like to order? Och så bara Okej okay, one latte, man bara omfaggad oh <laughs> skriker. Okej okay, oh, i alla fall. Mm, du svarade på frågan bra nu är det din tur. Ja. Vem är den otrevligaste som har varit med i podden? Jag vet svaret på det här! Jag kan faktiskt säga det här. Vad nyfiken jag blir. Jag kan säga det du här. Du kan säga det öppet? Ja ja, hundra procent. Jag har haft så många bra gäster och mm. jag älskar alla mina gäster. Alltså, Alla har varit toppen förutom en. Vem är det? Men grejen är att Många av gästerna så har jag liksom ändå träffat dem eller känt dem lite innan. Mm. Vissa har ju varit helt nya mm. och det är jättekul också. Uh. Typ som med dig, så man bjuder in och mm. så. Men då vet man ju aldrig. Alltså det nej. kan ju vara så att någon Precis. är verkligen säger, man kanske vaknar uh. upp på fel sida. Uh. Whatever. Mm. Men det finns ju ett avsnitt. Åh oh, nej. <laughs> alltså det är, det är ett avsnitt med två gäster. Oj oh, det är två gäster. Mm. Du måste ju fundera vad det kan vara. Um, han heter Mattias Magnemir. <laughs> nej. Jag tror aldrig det varit så otrevligt. Fruktansvärt. Men jag, jag minns detta avsnittet, det finns kvar va? Oh, ja. ja Det blev lite hetsigt. Ja, vi klippte även bort ganska mycket. Ja. Men vi var så arga på varandra. Jag tror vi, vi var ju inte på bra humör för det första på morgonen. Nej. Så hade vi bråkat om någonting, jag kommer inte ihåg vad det var. Och sen var Jonas där och så var jag bara så arg och irriterad. Mm. Och som sagt jag, jag tänker ju inte att det här är mitt jobb. Nej. Så jag tar ju bara ut mm. allt och bara men vad gör du? Och sen så är han såhär men du kan inte prata om det här i podden. Folk mm. ska lyssna på det Jag bara nej. Jag skiter i, jag skiter mm. i. Men var det innan eller efter ni hade blivit tillsammans? Ja vi blev tillsammans efter det. Okej okay, det? Mm. Så det var det trodde man då? inte. Ja, ja alltså ja, innan var vi jättetaskiga mot varandra. Mm. Då, oj, oj oj då bråkade vi. Mm. Alltså då bråkade vi som mm. tusan. Men det är för att han vägrade erkänna för mig. Alltså, att jag, han var kär i mig. Mm. Han var in denial. Ja och jag mm. ville vara med han hela tiden. Men det var han som var lite liten på som bara nej. Och jag bara men du är kär i mig sluta tyst. Mm. Och sen vill jag säga att jag hade rätt hela tiden. Ja. Helt otroligt. Nej, men det var faktiskt det värsta avsnittet någonsin. Mm. Det var faktiskt inte... Men jag fick, det, gav så här, det var väldigt mycket positiv feedback på det avsnittet mm. också. Även fast många som bara “Vad är det som händer i det här avsnittet?” Medan ja. alla bara “Det här var exakt det vi ville se” för ja. vi ville ha svar på tal vad är det som sker. Ja. Och jag var ju en rövrumpa avsnittet och bara “Vad är det som sker? <laughs> vad håller ni på med?” ja. Och sen så... Ja, men, jag vet inte, jag var bara skitarg. Och det var Mattias med och sen så, så blev det mm. jättepassivt aggressivt. Och sen så mm. klippte vi bort ganska mycket grejer. Det blev ju lite hetsigt. Ah, ja. Det är sånt som händer. Men ändå, alltså, att du vågar lägga ut det. Det är ändå imponerande. Men jag tänker ju inte att någon lyssnar på det här. Nej, det är ju det. Det, det. Eller att någon mm. ser det här. Ja. Alltså vem Eller så här, jo, lyssna och se. Gilla också. Mm. Glöm inte ge oss fem stjärnor på Spotify. <laughs> så ja. Men sen så tänker jag bara, nej men det är ingen. Nej, alltså vem ska jag lyssna på det här typ? Förstår ja. du vad jag menar? Ja, jag förstår. Ja. Okej okay, det var ju bra, det kunde jag svara på. Woho, hej mig! Har du någon day. kommentar om det eller? Nah, nej, alltså, ingen kommentar. Vi satt med mobilen hela <laughs> avsnittet. Just det! Oh, nej. <laughs> jag satt ju med mobilen och scrollade Instagram. Oh, du, du, Under intervjun, jag satt såhär nej. jag bara ah, “hur mår vi?” och så bara tar jag upp mobilen och så ser man att jag sitter och scrollar Instagram. <laughs> och sitter Mattias och pratar om något jättedjupt. Han bara “ja, vad ja, var du snackade om?” typ såhär, att du jobbet och att, ja, oh, jag vet inte. Jätteseriöst. Och jag bara satt och kollade. Oh, herregud. Alltså Det här kanske inte är typ en svar Eller tjocka fråga egentligen men jag vill ändå ställa den. för att det det är är en bra fråga Och det är ju, Vad är ditt bästa relationstips? Eh, att eh, acceptera varandras olikheter. Mm. Man kan aldrig ändra en människa. Eh, Sen så, såklart man kan ju tipsa och så. Här. Men jag tror att mycket i, i vardagen, vardagsmässigt som jag tycker är viktigt... Det är att Jag brukar alltid dra alltså, referensen att... Ja, Exempelvis, jag ber Karl att alltså, fixa diskmaskinen. Mm. Alltså lägga in disk eller ta ut disk. Det spelar ingen roll hur han gör, I vilken ordning, bara det blir gjort. Mm. Och Det är det här de här små kommentarerna som man ska akta sig för. Mm. För att... Det spelar ingen roll. Nej. Alltså så här, typ när man lagar mat, varför valde du den där spaden? Ja men det skiter i, det blir då mat ändå. Alltså så, ja, ja. Sånt. Fattar. Det löser nog ganska mycket smågnabb. Mm. Att man ska påpeka ens rutiner typ. Just det. Mm. Ja, jag har en följdfråga på det. Mm. Hur många gånger har du fått blommor? Alltså den kan bli bättre. <laughs> alltså den, är, det, det, den kan bli bättre. Karl alltså, ja. tycker att det är lite cringe. Men det här är mm. problemet med vissa killar, för ja. Mattias ligger då. Mm. Du tycker väl att det är lite cringe? Nej du tycker inte det är cringe. Men, det men det är lite. Här, jag får ju blommor alltså, på alla hjärtans Ja. Det är ju viktigt. Det är bra. Men eh, som tjej, man vill ju att han bara ska random komma hem med en bukett. Mm. Det vill man ju. Mm. Så. Men han, är så här, han tänker liksom, men alltså alla här kommer att veta nu att jag köper blommor till min tjej och det är pinsamt typ. Jättelivt. För han, är ju, så, han, han vill inte visa affection utåt typ. så. Här. Eh, och det vill inte jag heller jättemycket. Så oh. typ. alltså så. Men vet du det, där, det mm. där är bra att du säger det. För, nu mm. får, för jag är ändå pika till Mattias mm. och då när jag var borta en vecka så köpte han ju blommor till mig. Ja. Och då blev jag jätteglad. Ja. Och en liten present. Så då blev mm. jag faktiskt väldigt glad. Ja. Men ibland brukar jag säga till han in public och bara kan du inte se ut som att du är äcklad av mig just nu. Nej. För, inte för att du gör det. Du gör det gör du ju inte. Men ibland. Alltså jag vet inte om det är någonting med killar att de är så. Att alltså mer mm. är lite så. Men ni känns ändå ganska affectionate. Alltså så ja, jo, ja, nu har, har vi ju lärt oss. Ja. Men förut kunde vi verkligen vara såhär, varför ser du äcklad ut av mig? Nej. Kan, du, kan du inte se äcklad ut? <laughs> ah, ja. men nu är det bra. Mm. Mm. Det var ett bra tips. Ja. Och kompromissa. Ja. kompromissa. Måste kompromissa. Det är bra. Man ska vara snäll med varandra. Det är inte one way or the vad har, du för lov, vad har du för love lov language? Mm, jag tror det har pendlat lite. I början var det nog mycket fysiskt med kramar och närhet och så mm. för att jag behövde det. Mm. Eh, nu skulle jag nog säga att det är kvalitetstid. Typ mm. att han och jag kollar på något tillsammans eller hittar på någonting. Typ. Mm. Så, vad har men, du för något? Jag har ju typ allt att jag på att säga. Mm. Nej, men jag måste ju ta på Mattias 24-7. Alltså, jag blir <laughs> arg om inte han typ, håller min hand. Mm. Alltså, så. Kanske mm. inte en in public men så. Mm. Och sen gillar jag att eh, jag har faktiskt skrivit så lapp. Att så älskar dig, typ. Mm. Eh, vad finns det ens? Det de två tänker jag är typ mina. Mm. Sen har ju Mattias att han är väldigt duktig på ord. Mm. Att så här bekräfta med ord. Så här, säga liksom att du är så fin idag. Mm. Sånt. Sånt är jag dålig på. Ja. Det måste jag bli bättre på. Men det är bara för att jag tycker att Mattias redan är så himla snygg, så jag mm. tänker att han redan tänker det. Ja, Men man måste ju påminna också. Exakt. Mm. Så det, det ska jag faktiskt öva på. Mm. Men det är bara för att jag tycker att det är för obvious. Ja. Jag bara, men obviously du har ju kollat på dig själv i spegeln idag. Du ser ju att du ser bra ut. Så <går> ja. Ska jag säga det också eller? Ja, men man ska ju göra det. Ja. För det är ju bra. Speciellt om han har det, så som så det som love language. Då kanske man vill liksom ge tillbaka mm. på samma sätt. You know. precis. Ja förlåt. Kör frågan. Mm. Mm. Den mest spännande. Jag där. vet inte om du har svarat på den här redan innan. Det gör inget. Eh, men eh, jag kommer ställa den för det var någon som var nyfiken. Några som Aha. var nyfikna. Eh, men annars så tar jag en annan fråga. Ja. Om du har redan svarat. Eh, var du och gingerjompa på riktigt tillsammans? Oh, oh, vi har kommer... du svarat på detta? Nej men vi kommer behöva klippa bort det. Men eh, Bussar i första avsnittet. På nya säsongen. Han kommer mörda mig om jag går och säger det. Ska jag bara göra Vad sjukt om jag Men grejen är så här, för mig så var det så obvious att vi inte var tillsammans. Mm. För att jag tror att eh, när allting hände, så hur det började mm. egentligen var ju att jag och han gick på en blind date. Mm -hmm. i en Youtube-video. Ah. Och då så var det så många som skrev att oh, vi chippade dem. Ah. Och då var vi såhär oh god vi borde bara filma. Ah. Ah. Och sen så träffades vi på ett event faktiskt, ah. typ veckan efter. Och då skämtade vi om att, man var ju inte helt nykter då heller. Mm. Och då skämtade jag om att vi skulle lägga ut en bild när jag kyssade på, sk på skinden <laughs> På kinden! Mm. Och skriva han. Eller typ såhär bara kär. Alltså okay. är mm. jättecringe. Mm. Men då trodde typ folk att det var på riktigt. Mm. Jag vet inte om vi kan ha med det här. Och då sen alltid så drev vi ju bara. Mm. När han var såhär, vilken är din favoritsexposition? Mm. Och så bara, men det vet du redan. Alltså då blev ja. det ju så obvis att vi drev mm. att det blev ja. liksom... Ja det var en förra sommaren. Och det är ändå ganska ny eller? Har du sett att han gjorde en diss track? Nej. <laughs> Nej. Jag kan visa den sen. du kommer se. Han sa massa saker. Att jag var... Ja alltihop. Mm. Nej men vi kom är kompisar idag så det är ju lugnt. Mm. Ja. Mm? Okej då tar jag en till då. Ja. Ehm. Säg en youtuber som har frågat dig om att få vara med <laughs> i podden. Men du har bara... Nej, tyvärr. Kom du på den nu? Mm. Bara för att jag... liksom... Mm. Nej, men alltså, okay. att okej, Folk frågar att de vill vara med i podden. Ja, det har hänt. Mm. Händer det ofta? Absolut inte. Men Är det någon som bara, så här, bara jag vill vara med? Och du bara nej. Jo, men det har ju hänt. Mm. Alltså det har ju faktiskt hänt. Men det är inte för att jag är liksom en bitch eller att jag bara säger du kan inte vara med. Utan Det är mest bara för att det känns som att jag vill ha ett... Öppet space. Mm. Jag vill ta in folk som jag genuint tycker är intressanta. Mm. För att jag vet att om jag har bjudit in någon mm. som jag bara inte tyckte verkade... Det blir ju inte ett bra samtal. Nej men Exakt. Mm. Och då blir det så himla påtvingat. Mm. Och då kommer det igen med det här att jag kommer vill bara känna mig fri. Att jag bara ja. kan säga vad jag vill. Ehm, alltså... Men har det varit någon typ så här kontroversiell? Så liksom? du bara “det här kan jag inte ta på”? Grejen att jag har ju velat ha Pontus Rasmusson. Mm. I podden. Okay. Har du frågat honom någon Vi har pratat har på DM. Uh. Och lite fram och tillbaka. Uh. Det har varit i luften. Pontus, om du hör det här kan alla skicka det här till Pontus så att han <laughs> hör det här. Grejerna, är att anledningen till varför, han är ju en sån person som jag verkligen skulle vilja intervjua mm. på riktigt. Mm. Och verkligen bara fråga hur han mår, mm. hur blev det som det blev. precis Grunden Vad gör han? Ja. Vad har han för relation till sina föräldrar till exempel? Ja. Alltså verkligen en seriös intervju. Mm. Eller seri så seriöst det kan bli. Ja. Med min Precis. touch mm. liksom. Men jag förstår också att man blir ganska rädd. Mm. Men jag är inte så läskig som man kan tro. Nej. Pontus, jag är inte läskig. Kom och Men han är också en sån kontroversiell person som mm. man kanske inte... Ja, jag vet inte. Det finns många mm. som kanske så här, mm, mm, vet jag. Ja. Speciellt för Kanske business, men nu känner mm. jag mig att det här är en mer podd som är lite mer här. man kan ta in lite olika människor. Mm. Men det finns klart människor som jag har varit lite såhär, mm, nej. Vågar du säga någon då? Men så alltså ska jag vara... <laughs> <laughs> Okej okay, jag kan säga så men det ändå, känns inte som det. att någon vet vem det här är. Det är nej, det. Okay. Mm. Alltså, Clonius. Ja. Som jag sa. Ja. Han, men ingen vet vem han är. Eller? Fast folk vet vem han är. Men vet folk verkligen det? Kan jag... man... Jag tror typ alltså om jag, jag, så här, uh. Han är en nyhetskanal. Uh. Eller för folk som inte vet då. Han gör videos på Youtube när han berättar nyheter. Alltså drama mm. basically. Han gör, som jag för oss, gör han liksom inget annat, han gör Nej. bara nyheter. Nej, vilket gör att jag tror att man kan gå förbi honom på stan mm. utan att Förkoppla att det är han man har kollat ja. på. Ja, men det kan jag tänka mig ändå, att man se mer på nyheterna än personen bakom. Exakt. Mm. Även om det är han som är in your face ja. när man kollar på videon. För Han är mm. ju verkligen in your face. när ja. man kollar på Nej, men Han kommenterade på min video att han ville gästa. Nu kommer han radera kommentaren. Absolut, det hade väl kanske varit en jätteintressant podd. Mm. Men jag vet inte vad man hade pratat om med någon som har ett sån nischat content. Mm. För det är inte som att han är så öppen med sitt privatliv. Kommer han cancella mig nu för att jag säger det här. Men alltså det hade ju ändå varit intressant. Alltså... Men vad ska jag fråga? Vad är de senaste nyheterna? Nej oh, men vet alltså du vad? kanske mer, alltså, vad, vad fick det att komma in på det här spåret? Liksom? Att prata om andra och tjäna pengar på det? Alltså sådana frågor är ändå relevanta. Ja men då kommer han bli arg. Och bara... Tror du det? Men det jag, det jag känner är väl mest, ja det också. Men sen han gör ju verkligen bara nyheter. Ja. Och sen han har ju ut på sin story. Quota mig inte på det här. Mm. Jag tror att han har ut... Jag kommer få så mycket skit för det här. Okej okay, men hata inte mig. Han la ut på sin story att det måste hända mer grejer så att han kan göra mer nyhetsvideos. <gör> han bara det ju inte mm. hänt någonting. Jag bara ja men gör något då. Kansla ja. någon. Ja. Inte vet jag. Kansla dig själv. <laughs> gör en apology video. Boom ja. content. Ja. Du har så mycket möjligheter. Mm. Du vet. Ja, Och då fattar. kan det bli lite så här. Okej okay, vi mm. fattar. Och sen tycker jag att det är ganska mycket likadana nyheter hela tiden. Mm. Det är inget nytt som händer. Ja. Det känns som att man tar en sån här liten grej. Ni ser inte nu. Ni som ser, ni ser. Det är liksom en millimeter och så gör han det till 40 miljarder. Han gör det till en fyra minuter lång video. Ja. Moa snubblat på stan. Ja, idag. hon dog nästan. Ja. Man bara nej. Jag råkade halka. Och jag ramlade inte ens. Alltså ja. så. Ja. Ja. Nu kommer jag få skit mycket. Skit, skit för det här. Skit för det här. Ah, ja. Jag skiter i. <laughs> och så jag älskar att i början av han avsnitt bara jag tror inte kan cancellar mig. Och så sitter jag 15 minuter senare och bara alltså jag borde bli cancellad för att jag säger det här. <laughs> Nej du har inte sagt något mer än att de har dåliga idéer. Okej. Okay. Jag som jag, trodde det var över. <laughs> men så här, jag vet inte om du har sagt det här men jag vill jätte, jättegärna veta. Okay. Hur blev du förlovad till? Aha, men Finns... Hade du ingen bättre fråga? Nej, men jag... men vad, vad ska jag ta då? Det här så det skulle väl vara spicy? Men jag vågar inte för jag är rädd. Vad ska jag säga? Han bara gick ner på knä. Nej, men det... gjorde han inte något? Jo alltså. Har du filmat en video om det? Jag var säkert pratat om, jo, men jag gjorde väl en video Jag vill, jag vill veta hur det, Men jag har ju ingen det. video på det. Nej, men jag vill det veta hur det hade inte det. jag gillat. Nej. Om någon filmade mig på ett sånt moment. Nej, Nej det ska vara privat mm. mellan mig och han mm. faktiskt. Okej okay, men hur gick det till då? För det vill jag verkligen, verkligen um, veta. Vi, eh, alltså typ ett halvår innan hade vi börjat prata om förlovning och så att vi hade velat göra det. Och då hade han nämnt att Nej, men det är roligare när det är sommar liksom. Eh, och sen så halvår senare, det var sommar. Eh, vi åkte runt. Det var under eh, coronatider, uh -huh. eh, man kunde inte åka någonstans. Så, så att vi åkte lite på mini-trips typ, i Sverige typ. Mm -hmm. I Skåne och mm. så då. Eh, Åkte vi på lite sådana och jag tänkte ju kanske, ska det hända snart kanske? Det är ju sommar nu, det är varmt nu. Alltså mm. nu borde det väl ändå hända. Han sa ju det för ett halvår sedan. Mm. Och sen så bara, nej det händer ingenting. Och sen så kommer vi till sista trippen då för sommaren. Och jag bara, nej. Det blir ingenting det det inget <laughs> Och sen så var vi då på Öland. Eh, I, eh, vad säger man, Borgholm heter det väl? Mm -hmm. Bornholm? Bornholm? i Bornholm i danskt. Det är det här jag inte kan skilja på. Bornholm det är en mm -hmm. ö utanför Danmark. Mm -hmm. Borgholm det är Öland. Okej. Okay. Tror jag. Så du var i Borgholm? Ja, mm -hmm. på Öland. Mm -hmm. eh, och så är det en sån jättefin gammal ruin där. Eh, mm -hmm. Och så gick vi där och jag, jag hade märkt att här bra att han, han är lite smånervös över någonting. Och han är aldrig nervös över någonting. Och jag, så här, jag sa ju till honom vid tillfället vad, vad är det? Vad är ditt problem? Vad är det med dig? Ja, vad ja. är så konstigt? Han bara, nej det är ingenting. Ja och sen så går vi runt där en urin. urin. <laughs> Urinen? Ja, ruinen. Um, och så kommer vi till typ ett hörn. Oj. Vi kommer till ett hörn och tänker ett stort runt rum. Det är bara går upp, himmel, uh. så. Och där går ni ner Vad tänkte du då? Äntligen! Och du bara yes! Ja, oh, <laughs> Alltså jag kan säga, var det inga som såg? Eh, nej det var bara vi ja. och det var skönt. Det var det du så du ville ha eller? Ja, alltså jag hade inte velat typ på en restaurang. Typ. Nej nej nej! Nej! Det, alltså såhär... Nej. Det går nej, inte. Jag vill att det ska vara privat. Ja, ja. Något. men det är ju bra. Ja. Det är faktiskt fint att han gjorde så. Mm. Har du tänkt på hur du har velat bli mm. förlovad till? Jag tänker så här. Mm. Nu får du leva dig in i min situation okay. här. Mm. Nej men alltså jag vet typ inte riktigt hur jag skulle vilja bli friad till. För att jag inte tänkt så långt. Nej. Men det är också för att jag har precis kommit in i insikten att jag hittat personer jag ska vara med så länge. Mm. Så att du är så här: jag trodde alla att det skulle hända. Nej. Och ni ska... har ju också ganska nyligen blivit sambo. Så att det är mm. kanske är det man fortfarande lever i. Ja. Att så här fixa hemmet och så. Att ni skulle måla om och grejer Vi ska måla om. Mm. Vi ska göra en 180. Ja. Jag vill ju blåsa ut hela lägenheten. Men det ska vi inte mm. göra. Nej. Det blir dumt. För så länge ska vi, vi ska ju bo där länge till. Men sen, varför håller du Yvonne med den blicken? <laughs> Men vi vill ju ändå ha vårt gemensamma sen. Men hur stor är den? Oh, jag vet inte. Det är det tvåa? Alltså det är ju typ en tvåa. Ja. Men det är att den är typ två våningar. Mm -hmm. Så att sovrummet är i källaren, och sen är det en mm. liten trapp. Och Sen är det som på övervåningen så vi kan sitta ja. i olika rum. Ja, det är ju skönt. Jag sitter nere i och sminkar mig och har live. Och sitter han ja. upp och proddar musik. Så det är ju smidigt. Är ju smidigt. Ja. Nej men Jag vet faktiskt inte, det får bli som det blir. Jag tänker att det blir bra oavsett. Lisa, tack ja. för att du kom. Tack för att det har varit komma. en ära ja, att du var här. Välgörenhet. Är för mig. Jag följer ju allt. Snälla jag blir så starstruck. Från Ica hals ja. till hit. Ja. Full circle moment. Verkligen. Helt klart. Mm. Hörni tack för att ni har lyssnat, tack för att ni har kollat. Glöm inte att gilla om ni kollar på youtube. Glöm inte att ge oss fem stjärnor på spotify så är vi tillbaka precis som vanligt. Varje torsdag 00.00 där poddar finns. Varje söndag klockan, nu blir jag osäker, 15. Ah, jag tror det. Eh, och så vår instagram tre dagar senare.